Vi ska få lyssna på berättelsen om projektet på varje plats. Och ni är fyra stycken olika organisationer som är med i det här projektet. Det är tre av er som är här idag. Vi har Caroline Lind. Varifrån kommer du, Caroline? Hej, jag kommer från Skånes arkivförbund och jobbar som arkivpedagog. Skånes arkivförbund ligger nere i Lund i Skåne. Välkommen. Tack. Du kommer snart få tillbaka ordet. Och sen har vi med oss Maria Gibor. Hej Maria. Hej, Maria Gibor heter jag och jag jobbar på Trelleborgs museer. Spännande. Och vi har med oss Frej Harbitstrup också. Varifrån kommer du? Jajamän, jag kommer från Skånes hembygdsförbund. Också beläget i Lund, men vi, eftersom att vi är ett regionalt förbund så har vi ju egentligen hela Skåne som vår arbetsplats och täcker in 107 medlemsföreningar just nu. Jag sitter i samma hus som Caroline. Och så finns det ju en fjärde part i det här samarbetet också som inte är med och pratar idag men som ni liksom får prata för. Och det är Regionmuseet Skåne, eller hur? Helene Lind, ska jag säga rätt nu? Lilja. Lilja, varför säger jag fel på det här? Det är ju något tokigt på det. Lilja, förlåt Helene. Helene Lilja, inte här idag. Men ni berättar om deras part också. Men då så, kul. Nu lämnar jag ordet till dig Caroline så ska jag vara tyst. Ja, då ska vi börja berätta lite här. Och Frej ska dela presentationen som vi har. Tack så mycket Frej. Som sagt, på varje plats kulturpedagogik för barn och unga i Skåne. Och det är som sagt ett samverkansprojekt mellan Skånes arkivförbund, Trelleborgs museum, Skånes hembygdsförbund och Regionmuseet Skåne. Och jag ska också berätta att det är samfinansierat med pengar från Statens kulturråd och Region Skåne. Projektet har en upprinnelse i dels alla vi som jobbar, alla vi fyra som är med i projektet, vi är också med i ett nätverk i Skåne med kulturpedagogiskt nätverk som vi är med i. Det som projektet har sin grund i det är att det gjordes en rad kulturvaneundersökningar av Region Skåne. Som ni kan se längst ner under det här blålila strecket så är det referenser till detta. Är det någon som är superintresserad så kan man skicka ett mejl så skickar vi ut länkarna också. Men det gjordes som en grund. De gjordes då 2016, 2018, 2017 så de har några år på nacken. Men det kommer sig av att man såg en ojämlikhet i hur barn och unga i Skåne fick ta del av den regionalt finansierade kulturen. Och vårt syfte med projektet är att nå fler elever i fler skånska kommuner ska få tillgång till kulturpedagogisk verksamhet av hög kvalitet. Även de som saknar regional kulturverksamhet i sin kommun. Så, och fokus är då att jobba med närmiljön i skolans närområde. Så vi har utgått från den europeiska landskapskonventionen eller inspirerats av den. Att jobba med elevernas närmiljö och landskapet. De historiska platserna som bara finns runt knuten. Du kan bläddra vidare Frej med presentationen. Och som sagt, detta är ett treårigt projekt och vi är nu inne på vårt tredje och sista år. Så det som är lite speciellt med det här projektet också är att det började då precis när vi hade börjat med pandemin. Det kan man också vara värt att säga att det inleddes juni 2020 och ska då avslutas i maj nästa år 2023. Så vi är inne på vårt tredje och sista år som började juni i år och juni 2022 och slutar då 2023 nästa år. Målgruppen i projektet är ju elever och lärare i skånska kommuner som saknar regionalt finansierade kulturarvsinstitutioner. Och som jag sagt, det finansieras av Region Skåne och Kulturrådet. Men värt att nämna är att vi har då också även Riksantikvarieämbetet och följeforskare från Malmö universitet med i projektet. Så vi har
vi dels haft lite utbyte med Charlotte som har kunnat ge, vi har bollat idéer om det har funnits liknande projekt i landet och man kan ta utbyte och idéer om vad som har hänt i landet på liknande projekt och lite tips på hur, för det är ju också det här hur samverkan mellan skola och kulturarvsinstitutioner där Riksantikvarieämbetet, ni gjorde en undersökning av detta ganska nyligen och har fortfarande uppdrag att följa upp det här, hur samarbetet och samverkan mellan kulturarvsinstitutioner och skola är. Och sen så den, har vi en följeforskare från Malmö universitet från historiska institutionen med inriktning pedagogik också som följer oss och utvärderar projektet löpande och också. Du kan bläddra vidare, Frej. Men hur skulle vi göra då? Vi alla, vi tre, som Frej sa, vi har ju egentligen ett regionalt uppdrag att jobba med alla kommunerna i Skåne och vi vill ju på något sätt nå ut till så många som möjligt. Men det är svårt att nå ut till alla samtidigt, så i det här projektet under år ett så började vi med att välja ut tre stycken kommuner och då valde vi ut Osby, Hör och Skurup. Vi valde för att de har saknar regionalt finansierade kulturaktörer och har en liten eller central samordning. Man kan till exempel säga att Skurup exempelvis har ingen kultursamordnare. Vi vill också välja ut kommuner med en stor geografisk spridning med olika typer av kulturmiljöer som skogs- och slättbygd. Och det är positivt för oss när vi ska utveckla olika pedagogiska metoder och upplägg. Och i varje kommun så har vi då valt två olika skolor till att börja med. Då ska vi se, det ska vara en bild till, va? Hej, om du bläddrar vidare. Ja, och om man ska ta kort om de tre åren, så första året hade vi ju tur för det var precis under när pandemin hade börjat. Det handlade om att upprätta kontakter, planera aktiviteter och upplägg genom samarbete med lärare och lokala kulturaktörer. Där kunde vi ha mycket digitala möten med lärare och till exempel lokala hembygdsföreningar, men även ha en del utomhusmiljöer, eller utomhusmöten menar jag. Så vi hade till exempel den skollärare, hembygdsföreningar och vi då olika aktörer. Medan vi under år två har haft en metodutveckling där vi har, om vi har ett planerade upplägg och olika pedagogiska program, så var det år två vi testade de här metoderna med skolklasser och fortsatte att planera och etablera nya kontakter. Ni ska få mer tydliga exempel på detta lite längre fram i vår presentation. Medan vi år tre då, som vi är inne nu, ska utvärdera vår metodutveckling, men vi är fortfarande ute och testar olika program, till exempel byvandringar och så med skolklasser. Vi förbättrar våra program och vi paketerar dem till exempel genom olika metodfilmer som vi ska berätta mer om. Det var en inledande. Då är det Frej. Du får du ta vid och fortsätta. Ja, så genom fokusgrupper bestående av projektgruppen, lärare och lokala kulturaktörer som Caroline precis nämnde, så men också bibliotek och kultursekreterare och kommunarkivarier, så har vi liksom börjat utveckla de här olika metoderna och det har skett i liksom ett väldigt tätt samråd med de här olika grupperna. Just för att vi vill ta vara på den kunskap och de erfarenheter som finns hos projektet, samverkansparters och andra medverkande. Så att det har alltid funnits ett väldigt stort fokus just på att gemensamt utveckla de här metoderna med lokal förankring och att hela tiden utvärdera dem. Det här arbetet då handlar ju om att försöka utforma program och övningar som är så pass allmänna så att säga, att alla ska kunna använda dem i sin närmiljö. Det här är också en av våra kanske största utmaningar, men genom att då göra det så har vi till exempel de metoderna som vi har, eller programmen som vi har jobbat mycket med nu under år två. Det har varit byvandringar och också en övning som kallas ruindetektiven, där då elever liksom ska försöka leta fram de här olika grejerna
till exempel här kan det kanske, har det kanske funnits en portgång här om man står i en ruin liksom. Men vi har också då haft börjat utveckla metod och temafilmer, alltså fortbildningsfilmer, tillsammans med en professionell filmskapare. Nu kan inte jag byta bild. Där. Som då också ska vara en del av det här materialet. Det som ni ser här, det är Anders Ödman, arkeologen, som står tillsammans med vår På varje plats TV-reporter, Kajsa. Det här är en fortbildningsfilm då som är kopplad till temat medeltida borgar. Utifrån att det finns ofta fornlämningar i närmiljön för skolorna. Och här så har vi faktiskt inspirerats av Trelleborgs museer som hade en barnreporter på YouTube bland annat för ett par år sedan, Maria, eller hur var det? Och, jo, det börjar bli några år sedan vi gjorde så när vi gjorde vår fasta utställning om förhistoria för att just få experterna att prata på en lagom nivå. Så har man en smart barnreporter som vi ju såklart har, så blir det väldigt bra samtal. Precis, och det är också det att vi vill ju liksom, det är viktigt för oss att liksom utgå från barn och unga i detta. Alltså inte minst liksom i att de också ska erbjudas möjligheten till eget skapande och delaktighet och inflytande i det här projektet. Och det här blir ju ett sätt att göra det. Det ska också sägas att Kajsa kommer ju från en av de klasserna som vi har gjort, alltså genomfört det här med. Och vi har just nu också en annan film som är i stort sett klar, där det är en annan elev. Så tanken är att vi kanske kommer ha olika utifrån varje liksom, tema. Men jo, en annan viktig grej med de här filmerna är också det att anledningen till att vi har valt att göra filmer är för att vi i alla fall hoppas att det här är liksom ytterligare ett sätt att nå en större spridning ut till fler skolor. Inte bara i de kommunerna där vi redan befinner oss utan också i andra ställen. Inte bara Skåne kanske, förhoppningsvis på slutet, vem vet. Och de här tema- och metodfilmerna är ju då liksom dels förankrade i antingen ett tema eller åtminstone väldigt liksom lokalt förankrade i närmiljön, så att vi alltid utgår från det. Och ja, vad har vi kommit fram till då, så här nu när vi är på sista året? Det tänkte jag att Maria skulle få prata lite mer om. Ja, nu hoppas jag att jag hörs. En av de sakerna som vi väl har konstaterat, det är ju just att det ser väldigt olika ut. Och då menar jag inte bara de här olika kommunerna som vi har valt, utan från skola till skola i samma kommun. Och det kan till och med vara väldigt olika beroende på vad det är för elever som man har eller intresset från en lärare. Och vi har ju utgått ifrån lärare som vi hittade initialt, som ju såklart som vanligt är lite extra intresserade. Och det behöver man ju när man ska bygga upp någonting och man har ett sånt här nära samarbete. Men sen ska det ju förvaltas av andra. Och då är det bra att som ett sånt här projekt som ändå pågår några år, testa samma upplägg för samma årskurs, men det liksom ärvs till nästa lärare som har ny årskurs. Och då så ser man vad som händer lite grann, och det är ju spännande. Och det är också någonting som är väldigt viktigt att ha med sig, just det här att det är ibland så att en skola är otroligt självgående nästan med en gång, skriver upp allting, och vi behöver gå in väldigt lite kan man säga år två då, när man testar det igen och ser att det här har ju landat, och det här kommer de ju att göra superbra utifrån de här
sakerna som vi kan hjälpa till med lite initialt. Och sedan andra klasser har ju väldigt ärligt sagt att ja, det här tyckte vi var superbra och funkar jättebra, men vi kommer inte att göra det här själv, utan vi vill gärna ha fortsatt stöd utav er, och vi ser en stor vinst med att ni kommer, någon kommer utifrån och går in och hjälper till med det här. Så det där får man ju liksom ta med sig, och man måste också då förstå att det är inte någonting som man bara paketerar som ett material och lämnar utan att försöka på något sätt finnas kvar som en support. Och det då på olika sätt, alltså ibland lite mer och ibland lite mindre. Och en av de jätteviktiga bra grejerna som jag tycker att vi har fått ut av det här, det är ju att vi fungerar lite grann som matchmakers som kan försöka få ihop de här olika personerna med olika kompetenser som gör de här aktiviteterna som man vill genomföra på skolan extra bra. Och det är ju både alltså att lärarna på skolan, de som jobbar på skolan, har tips och idéer på saker de vill göra. Det här är ju ett väldigt nära samarbete från början, och vi försöker verkligen att lyssna in vad finns det för behov och för önskningar. Och då kommer man ofta väldigt bra upplägg på spåren, och då kan vi kanske från vår sida komma in med personer som vi vet skulle kunna tillföra någonting bra i ett sådant sammanhang. Och de verkar bestå, alltså de här samarbetena är ofta väldigt bra och genererar alltså väldigt bra saker hela tiden som då kan upprepas vid nästa tillfälle. Så att ja, sen har vi ju haft det här med att vi gick in i covid-tid, som ju har också påverkat hur vi har jobbat lite grann, och vissa saker har vi då behållit för att vi har tyckt att ja, men att ha ett digitalt uppstartsmöte med eleverna om fornsök inför att man har en aktivitetsdag som handlar om forntiden funkade jättebra. Så då behåller man liksom den delen för att det faktiskt ger någonting extra för själva programmet eller för själva upplägget. Och sen är vi ju tillbaka till att utifrån det här som är så komplext och som har blivit så olika beroende på vilka förutsättningar som finns i kommunen eller på de respektive skolorna. Hur gör man då detta generellt så att det även kan fungera för andra? Det är ju utmaningen, och den tittar vi ju fortfarande, den jobbar vi ju jättemycket med nu det här sista året. Hur gör vi detta på ett bra sätt så att det faktiskt fungerar för många och inte bara exakt för den skolan där vi har varit? Sen har vi skrivit hur når i högstadiet och gymnasiet här. Vi har ju inte riktigt haft jättemycket tid att utforska det, känner jag. Det är lite speciella förutsättningar, och film tror vi skulle kunna vara ett sätt att nå. Alltså att jobba med högstadiet och gymnasiet utifrån referensgrupper, därför att dels har det varit lite svårare att jobba med dem nu under covid. Och dels så hade vi initialt de lärarna som visade intresse för det här projektet när vi gjorde större utskick. Det var ju låg- och mellanstadiet, och det är väl det klassiska. Så man får jobba lite annorlunda och se på lite andra saker när man ska försöka nå högstadiet och gymnasiet. Och det kommer vi att försöka hinna titta på lite grann också. Ja, någonting som jag, nu känner jag att jag pratar väldigt fort, Frej och Caroline, vad har jag glömt som är viktigt här med lärdomar och utmaningar? Jag tänker på, alltså, som du också sa, alltså, en av de största utmaningarna är just det här att liksom utforma program som är så generella att alla liksom ska kunna använda dem. Och jag tänker att en till utmaning i det är ju också i hur utformar man det här materialet. För att vi har ju också sett från lärarnas sida att det är ju inte bara
liksom ett skriftligt underlag som önskas. Det är bildstöd, det är liksom filmer, det är pedagoger, det är liksom övningsmaterial, alltså hela så. Och jag tänker att det också just handlar om det, att ska man försöka utforma liksom program som är så generella som möjligt, så innebär det också att man inte kan låsa fast sig i bara ett format, utan att man måste sprida ut sig i de här olika liksom medierna som vi använder oss av. Men också att det liksom pekar mycket på just det här att ingen klass är den andra lik. Och att det finns liksom lika många önskemål som det finns lärare. Och sen kan jag också bara tillägga att de årskurserna som vi har jobbat med under året nu, för det är lite osäkert om vi har sagt faktiskt det här under året nu, det har varit F till 6. Så vi har ju ändå det halva grundskolan i alla fall. Liksom. Mm. Ja, och kvar har vi väl, om vi lite snabbt också ska prata om vad som händer sen, eller vad som vi hoppas ska hända framöver. För vi jobbar ju fortfarande väldigt operativt. Vi fortsätter att träffa klasser och testa program igen. Och faktiskt en del program testar vi för första gången nu. Så vi är mitt uppe i det fortfarande. Men det ska ju under det här året också få en form som paketeras och som kan användas av fler. Och då är ju en stor fråga såklart, hur kommer andra åt det här materialet? Hur får de kunskap om den? Till exempel i en kommun som Skurup, som inte ens har en kultursamordnare. Hur når det ut mer än till de lärare som ju har varit väldigt involverade i det arbetet som vi har gjort tillsammans med dem. Lite lättare kanske med filmer på det viset att ja, men vi kan kanske ha en kanal på YouTube där de filmerna ligger och att man kan tala om det. Vi kan tala om det på våra respektive hemsidor och så, men det är ju ett problem ändå hur man vet om att det finns och att man lätt ska kunna få tag på det. Och som alla andra sådana här projekt som ju tar slut och som man hoppas ska fortleva även när pengarna inte finns längre, för att vara så här väldigt närvarande på plats, så känner ju vi att man måste fortsätta vara ganska närvarande och kunna stötta på olika sätt. Nu har vi ju alla regionalt verksamhetsbidrag och har i vårt uppdrag att vi ska vara tillgängliga. Kanske inte på detta väldigt tydliga sätt som vi har varit hittills, men nu har vi ändå etablerat ganska mycket kontakter. Så att vi hoppas väl att vi ska kunna fortsätta finnas kvar på olika sätt för våra samarbetskommuner och i förlängningen förhoppningsvis även för fler. Mm.